Ja. Jul och nyår. Ja. Och... Vi ska fira jul hemma i Florida. Så att... ja. Ja, ni firar tillsammans. Ja. Vad säger din familj? Det här är min familj. Ja, thanks honey. Ja, är det... Vi får köra nästa år i Sverige, ja. Det här året i Florida. Så får vi byta lite. Jag har sagt, det var kul att dra till Norge också till min familj där. Ja. Ni är så söta, det är jobbigt att kolla på er när kärlekslivet är kaos. Tack snälla hörni, vi ses kanske där inne.